421 när laserljus passerar en enkelspalt med öppningen 2,9 mikrometer uppstår ett diffraktionsmönster. Första minimum ligger då i riktning 12,3 grader från centralmaximum. A. Vilken våglängd har laserljuset? Ja, två saker skiljer. Det är samma formel, alltså det som vi kallar för gitterformeln. D sinus alfa är lika med k gånger lambda. Men två saker skiljer. Det ena är det att den här formeln ger minimum för diffraktionsmönstret i en enkelspalt. För dubbelspalt eller fler, ett gitter, då är det ju maximum som vi reglerar eller vi tar reda på med den här formeln. Att ta reda på maximum för en enkelspalt är lite mer komplicerat. Det kräver en lite djupare insikt i hur det här fungerar. Det är det ena. Det andra är det att gitterkonstanten i det här fallet är själva bredden på öppningen. Det är inte avståndet mellan öppningarna. Här är ju bara en öppning. Och det är bredden på den öppningen. Så okej, okay. När vi nu vet detta så kan vi lösa ut våglängden. Och den kommer ju vara d gånger sinus för alfa dividerat med k. Och d, öppningens bredd, den var 2,9 mikrometer. 2,9 gånger 10 till minus 6 meter. Och sen så var det då sinus för vinkeln 12,3 grader. Och ordningen här var första minimum. Och räknar vi ut det här så får vi det 620. Och det är nanometer. Så det ser ut som att våglängden hos det här laserljuset är 620 nanometer. Sen i B så byter vi laser och har en ny våglängd. Vilken vinkel skulle första minimum få i det fallet? Så det här var A och nu kommer B. Och det, nu löser vi ju då istället ut sinus alfa ur den här formen. Sinus alfa är k multiplicerat med lambda dividerat med d. Det är fortfarande då första minimum som vi är intresserade av. Men nu är våglängden istället 560 gånger 10 till minus 9. Det är nanometer. Dividerat med avståndet för öppningen, bredden på öppningen, 2,9 gånger 10 till minus 6 meter. Och det här ger oss ett sinusvärde på 0,1931. Och det ger alfa, då får vi köra arcsin på den, ungefär 11 grader. 11,1 grader. Där hittar vi det första minimat i fallet med laser våglängd 560 nanometer. Så blir det något mindre. När vi minskar våglängden, då kryper också första minimum närmare centrala maximat.